Så ska vi byta ämne. I Lund testar man nu ett nytt grepp på kvinnoklinikens gynekologiska akutmottagning för att hjälpa kvinnor som är utsatta för våld. För att få kvinnorna att våga berätta så uppmanas de att sätta ett rött kryss på muggen när de lämnar ett urinprov. Något som också många väljer att göra. Nu har vi med oss initiativtagarna till det här projektet. Louise Frank och Berenice Glimberg. Ni är båda sjuksköterskor och jobbar på den här akutmottagningen i Lund. God morgon. Vad fick ni den här idén till det här initiativet? Var kom den ifrån? Jag såg det på internet, på Instagram, att ett sjukhus i England hade gjort detta och tyckte att det kunde passa även vår verksamhet. Och hur reagerar kvinnorna när ni berättar om det här initiativet, om ni träffar? De allra flesta som vi träffar är liksom väldigt positivt inställda till detta. Även de som inte blir utsatta för våld uppmanar oss att fortsätta med detta för att de tycker att det är ett väldigt viktigt ämne. Och att det är ju så pass utbrett i samhället så att man, det är ju väldigt viktigt att fånga upp de här kvinnorna som blir utsatta. Här ser vi ett exempel på hur det ser ut också, hur lappen ser ut när man sätter sina röda kryss. Hur många av era besökare gör också det här då? Eftersom du säger att det är utbrett i samhället som sagt. Ja, precis. Vi börjar alltid med att ställa frågan först till kvinnan om hon är utsatt eller om hon tidigare har varit utsatt. Och sen så får de ju gå in på toaletten och sätta ett kryss själva om de vill det. Men första månaden vi började med detta så var det 4 stycken som ju satte ett kryss. Ja, det är ju 4 alldeles för många förstås. Men om de väl liksom tar det här modiga steget ändå och faktiskt vill berätta vad de utsätts för. Vilken hjälp kan ni erbjuda dem då när de tar det steget? Ja, alltså vi har ju då utarbetat ett väldigt bra samarbete med vår kurator som vi har på kliniken. Så att där vi brukar erbjuda hjälp, alltså så att de kan få hjälp av henne. Antingen att de får hennes visitkort eller allt som oftast att vi ber henne ringa upp patienten om det är okej. För att just det här att man ska slippa själv ta tag i detta att ringa, för det kan också vara ett steg liksom, utan att hon ringer dem. Och sen så har vi då, om det skulle vara aktuellt utsatt, att vi har möjlighet till att ringa socialjouren, vi har alla deras telefonnummer, vi har polisen till hjälp och vi, i värsta fall om det inte finns liksom boende att ordna så kan man ju liksom stanna kvar. Så att vi går in patienterna på sjukhuset. Och nu är ju initiativet igång, det har redan rätt resultat. Vad hoppas att ni att det leder till framöver? Vi hoppas att detta kan inspirera andra i sjukvården att ställa frågan till dessa, eller till alla kvinnor, för att det är så viktigt, det är så stort mörkertal och vi har sett att det är så vanligt och vi vill bara att man ska kunna hjälpa dessa kvinnor för att de finns överallt, inte bara på gynmottagningar eller gynakuter utan överallt i sjukvården kommer dessa kvinnor. Ja, otroligt fint och viktigt initiativ. Stort tack Louise och Berenice för att ni var med oss och pratade om detta. Tack.